Ja, åker vi till svampet, boys. Nej, säg inte att jag ska slåss mot den där jävla... En sån där kran, en lyftkran. Shit, det kommer jag säkert göra. Jag kommer säkert slåss mot en lyftkran. Joinks. Gratis loot. Tackar. Aha, joinks. Gratis är gott, Eddie. Helt rätt. Gratis är gott. Eddie knows what's up. This place is... Okay, there's no easy way to say this, but... It's a public graveyard. Ja, det ser jag. Humans call it an illegal dumping site. Oh fuck, jag hatar de här. Eventually had much bigger concerns. Jag hatar de här big boys. Horrific solutions for this part too. Yeah, I think so. It's just too terrible to think about. Oh, why am I thinking about it? Åh oh, nej, det där är bomber, det där är bomber! Ja, jag såg det där. Men att du svarade fel spelar ju ingen roll, för att jag vet inte vad du såg, men du fick ju inte Trinity Keen av gåtan. Du fick ju Trinity Keen, jag vet inte om jag ska spoila, men du fick ju Trinity Keen efter. Den var ju gömd efter. Av gåtan så fick jag väl, vad fan fick jag av... Ja, exakt. Det är en sån där jävla kran, vet du. Jag visste det här. Okej, okay, då måste jag också gå och titta. Då måste jag också gå och titta. Då blir jag nyfiken. Nej, corruption bias. Ditt dementa arsle har jag... Ja, men det är för att jag inte... Det finns ju ingen dörr. Eller? Jag vet... Jag har nyckeln, men jag har ju ingen dörr. Jag väntar ju på att jag ska komma fram till en dörr. Eller har jag gått förbi en? Rörde jag en Trinity-dörr igår? Oh, fan, fucking bitch. Oh, nej. En mad clown. Oj, han har jättemycket liv. Oj, okej. Okay. Okej, okay, men då måste jag... då ska jag gå tillbaka till det, Urk. Jag ska ta det lugnt bara. Jag håller på.
du. Falla inte på den här två gånger eller? Oh, Legion Caliber, nice som fan. Grabben använder elvapen på el... Ja, men det spelar väl ingen roll att han har el. Han är ju fortfarande en clown, eller? Eller jag menar, han är... han är ju fortfarande en robot. Jag såg att han hade el, men det sket jag i. Det var ju en robot. Och, eller? Kul man med fel bara för att man använder... Man slåss mot en clown också. Jag vet inte vad ni pratar om. Nej, man förstår inte ofta vad Urk pratar om. Det är inte bara du som inte, för det är liksom en Urk-feature. Man förstår inte mycket vad han säger, men det är bara nicka och se glad ut. Det är bara... Fan! Jag till och med hoppade! Såg att jag hoppade? Aj. Är det meningen att man ska hoppa ner här? Nej, det ska man absolut inte göra. Jo, är det dit inne? Nej, men vad fan? Nu vet jag inte alls vart jag ska. Ta ett varv till och se om jag vet vad som händer. Jag fyller år om 7 dagar, gör du? Shit, vad kul. Grattis, Eddie. Grattis i förskott. Aj. Ja, ska jag gå in där kanske? Nej, det ska jag fan inte göra. Men jag tror du kommer köra en stream. Jaså? Men vadå, kan jag inte hoppa? För jag hoppade ju första gången. Det såg ni båda två. Jo, det gick ju att hoppa. Men varför ramlade jag ner för då? Jag hör ju en big boy. Hör jag inte en big boy? Jo. Son of a bitch. Ja, den här killen tappar ju något som han vill ha. Den här killen droppar ju något som han vill ha eftersom att han står så där speciellt. Han droppar ju säkert en kvarts eller något. Jag är också sur att jag missade kvinnan. Ja! Hon står ju nu i min... I hotellet. Står hon inte i hotellet för dig? Tja, man. Ja, yeah, jag vet, mannen. Det... Det är inte superkul.
Det där var dyrt. 6 stycken. Nej, jag fick ingenting för det heller. Men det här kanske är någonting. Nej. Ja, jag fick en throwing cells. Jag använde 6 throwing cells för dödan och jag fick en tillbaka. Ja, man, det är ju tyvärr söndag varje vecka. Det är hemskt tråkigt. Det är det första jag kommer ändra när jag... När? Om jag någonsin kommer till makten så är det första jag kommer ändra. Det lovar jag dig. Då tar jag bort söndagar. Jävla bitch. Det där är ju inte alls planerat. Shit, en potion kvar. Vad är det som händer? Hur läger man det? Hade du kul igår eller? Ute på krogen. Kan jag snälla dra i den här? Ja, det kan jag. Vad händer då? Jag vet inte vad som händer, men let's go. See ya, nerd! Ja, det blir en shortcut. Ja, oh, vad tråkigt. Men vad fan, då fick vi en shortcut här, så nu restar vi såklart, så får jag ju tillbaka alla mina potions. Nice. Skål på bakfulla. Okej, okay, nu kan vi klättra upp där och gå här. Those damn alchemists. Oh, here we go. Terms of bargain, almost intolerable. Oh, don't pretend. In fairness, I do. They say a terrible monster lives on the cliff at the end of the swamp. Nay. It behaves like a crow gathering shell. I've absconded with treasures from its lair. Rare parts. Now, catch your interest? You're a worthy hunter, and it is worthy prey. You're a worthy hunter. Okej, vad fick vi av handen? Oh, jävlar! Oh my goodness, vilket snyggt jävla svärd. Temporarily increases physical damage upon a successful attack. What? Fan, nu finns det mycket saker man vill ha, alltså. Frozen Feast. Shit, vilket snyggt svärd. Ja, oh, men jag tänker inte köpa något. You're just worthy... What's this? A gift for a rescuer. I don't remember. I've saved so many of the common people. Anyway, thank her. Oh. Oh dear. He's gone. My god, I never did like that girl. She's just like him. Ja, så du visste vem, du vet vem det gäller alltså. I thought you had better taste than this. How disappointing. Get these rags out of my sight. Nej men, vad fan får jag skit för? You're a worthy hunter. Fick jag skit för det där? Fan blir han sur på mig för? Du kan inte, don't shoot the messenger för fan. Tja Niklas, vad skulle du ge detta spel i betyg mellan 1 och 5? Alltså jag vill ju ge det en 5. Men det är ju fucking svårt. Men jag vet, kan man sänka betyget bara för att det är svårt? Eller betyder det bara att jag är dålig? Men 4,5 eller 5. Jag tror det får full pott faktiskt. Jag tror det får full pott. Jag menar att det är svårt, det kan ju också vara att det är jag som är dålig. Jag menar, det behöver ju inte vara.
Men nej, jag supergillar det, Niklas. Jag gillar det fan. Ja. Ja, jag tror 5 av 5 faktiskt. Full pott av mig. Kan man inte ändra svårighet? Nej, det finns inget sånt i det här spelet. Det här är lika för alla. Åh, oh, recharged amulett. Vad är det här nu då? Rest. Oh, fan. Undrar hur det där... När man får såna här amuletter i spel, det brukar ju vara fruktansvärt lite. Men ska vi testa? Istället för increase HP, vi testar. Men det brukar vara så lite så att det är liksom aldrig värt det. Men vi testar. Det brukar alltid finnas sätt att göra spelet svårare, men aldrig... Ja, alltså... Du kan ju göra det svårare, och sen kan man ju också vara lika dålig som jag. Så jag spelar ju med handicap. Jag spelar ju i uppförsbacke. Ett jävla mirakel att jag tog Ishin, the sword change by the way. Det är ett jävla mirakel där. Du spelar ju med mus och tangenter, det är ju det som är lättare. Men Ishin Sekiro var ju faktiskt med kontroller. Ett jävla mirakel att jag klarade det där jävla skitspelet. Jag lovar att jag kommer slåss mot en sån här jävla lyftkran före den här jävla matchen i slutet, kan jag säga. Oh, här har vi jättemånga robotar. Här skulle det vara kul att få många. Ja, oh, jävlar jag nu. Nu var det röster. Nice try! Oj, nej! Nej! Okej. Okay. Undrar om jag kan... Perfect clock en sån här. Jag tror inte jag tänker testa, va? Det var inte sant! Kom då. Kom här, min bra. Joinks! Åh gud, vad kul om jag kunde blocka upp en sån där så att den skjuter dem istället. Nice try. Såg ett klipp när du spelade upp. Klarade? Nej, det klarade jag inte. Det var galet jävla svårt alltså. Nej, jag spelade bara i typ 2,5 timme. Och det gick ju väldigt bra. Jag kom ju... Alltså, jag kom väl inte långt, men... Jag klättrade uppåt i 2 timmar. Och sen ramlade jag ner och loggade ut. Undrar om de här kan skjuta på dem där. Vi gör så här. Kom hit, boy. Åh, nej. Okej, nu har vi ett problem. Nu har vi ett problem! Nu har vi ett problem. Ja, nu har vi ett problem. Nu har vi ett problem här. Yes, den där träffade han! Okej, det gjorde inte så mycket som jag ville. Eat shit, bitch. Come at me, bro. Joinks. Nej, nej, nej!
dem där då. Nu, det här, att jag överlever det här, det är helt otroligt det här. Skjut mig, skjut mig, skjut mig. Tack. Hur lätt. Okej, vi måste ju ta hand om den här katapulten, för nu börjar jag bli pissed the fuck off här. Ja, exakt, nu förstår han. Nej, så är det med såna här jävlar. Ja, men då tar vi den först. Jag har inte ens någon potions i för fan. Fuck, jag kommer inte in. Något säger mig att det kommer stå någon här uppe och säga så här: nej. Jag har bara en liten jävla pissdagger. Och jag tänker inte byta till en liten jävla pissdagger. Du, det här är vad jag tycker om dig. Kan jag skjuta det här? Snälla, säg att jag kan skjuta. Men jag ville ju skjuta. Ja, nej, Niklas. Ah, det vill jag fortfarande spela, kan jag säga. Only app är svårt, har inte klart. Ja, jag har sett att det finns. Jag har sett att det finns i Fortnite också. Och de har moddat det på något vis. Men det kan vi ju fan spela någon kväll faktiskt. Jag menar inte att du ska byta vapen, bara in. Ja, okej då. Det är väl en valid point. Men det gör du ju inte sämre. Jag menar, att jag lägger el på det, det kanske ser dumt ut. Men jag menar, kolla på det där sågbladet, det är fortfarande vasst. Jag menar, så du skulle ju kunna shut your face. Nu dör jag, Urk. Nu dör jag. Är du nöjd nu? Är du nöjd nu, Urk? Snälla nej, snälla nej! Han lever fan inte, eller? Nej, tacka fan för det. En half moonstone. Shit, vad nice. Ja, det är samma moonset, så du borde ju kunna alla timings. Ja, fast alltså man kanske borde kunna alla timings, men det kanske om det är första gången du är på min kanal. För att kunna timings är inte riktigt. Inte riktigt så vi kör. Jävla skithål! Goofed, boys. I gun goofed. Ja, nu är jag död. Ja, han kramar i helma. Kul. Jag begriper inte hur jag ska besegra den här killen. Är det här sista bossen? Är det här sista bossen i spelet?
tror att jag har precis hittat sista bossen. Ja, det är det jag har gjort. Det här är sista. Åh, herregud. Åh, herregud. De som ger resistance mot el. Ja, nej, sån har jag. Jag har typ 25 000 stycken. Ja, jag har 20 7 stycken. Ja, det var en. Det är bara en till här nere då. Dodgea bara åt sidan. Hur många spel har vi spelat tillsammans, Örk? Eller inte spelat tillsammans, men du förstår vad jag menar. Du sitter där hemma och tror att du kan ge mig tips. Åh! Ja, du. Ja, men jag ska göra det, Örk. Jag ska göra det på den här killen, okej? Okay? Titta här nu. Vi gör det på hand, okej? Okay? Först ska vi använda en sån här så inte Urk blir helt jävla vansinnigt förbannad. Nu gör vi det, okej? Okay? Okej, okay, jag ska göra det nu. Nästa attack gör jag det. Jag ska göra det nu, ska jag. En gång till. Så, nu bara fejkar vi och så nu gör vi. Så. Jag håller på, Urk. Kan du? Ska vi bara få upp staminan och så gör vi det nu. Så, fick jag godkänt, Urk? Fick jag godkänt? För nu har jag inga potter kvar, så nu måste jag springa om alltihopa igen.